Ayan na po, green peas. Ito pa. So, isi-steam ko na po siya. So, ayan. Dito kami ani Alex naghahanap ng gulay. Uy, kate kayo, bayab, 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 bayab. Taro, bakom day. See you there. Take it there. Take them. Put it in the bucket. Ano pa tayo? Can you come? Here I have many. Oh, take them. Have you take them all? The is not full. Oh, Ingefora, you take them all. It's more there. Hi. Oh, you haven't taken on the other side, though. Oop. See you there. There's my still so hard. Got it. There, take them all. Pinch me. Oh. The bottom day. Take it. Oh, jag drog hela plantan. Ingen fara. Jag tar ord då. Ja. Va? Mamma. Mm. Nej, you haven't seen who in front of you. Jag inte att jag skulle hoppa på dem. Yes! Nej, no, you're not finished and then you only jump on the other side. What's that? Grunde. Take them, don't take the young one. De här är yellow. De här är grön. Let's take them. Det djur där. Ett bebis hoppar gräs var där i hinken. Soon our hink is full. Men det är bebis gräs där. Ja, vi kan hämta another hink then. Inga fara. Oj, de är bebis här, du ser. De är jättesmå som bebisar. De, vet du då, det är djur som bor här. Alla djur. Okej. Okay. Where you go då? You haven't plocked allting, then you just step on them. Oj.
Och, ser du? Det där var det. Och jag ska plocka dem. Där och där. Take it. Oj, där också som jag stampade på. There, you're not finished. Hello. Whoa. Where till? Oh, what a nose is that? Här är en som är öppen. Här är en som är liten. Is it heavy now? Here. Nej, den är inte här heavy. Jag orkar ändå. Du orkar? Bra. Ja. Jag orkar ändå. Jag orkar jättehålla. Där borta. Ja. Där då. Okej. Hämta. Wait. Okej. Jag sa wait. I know. Men vänta inte. Jag ska se. Ja. Här är det. Oj. Uwi daw siya at hihatid niya yan tapos magkukuha siya ng ibang bucket. Your winter po day? Yeah. Okay, go ahead. So ayan pong na-plock ako today. Meron pang dalawang hink dyan. Dalawa pa doon. At ito na yung na... Yeah. So, ayan na po. Greenpeace. Ito pa. So, isi-steam ko na po siya. Meron pa dito. Di pa nabalatan. 2, 3, 4. So, ayan. Ito naman is seeds ng flower.